Tillsammans har Alexandra, Fatima och Anna tagit fram den utställning som vi nu ska vandra igenom. Jag är här för att min väninna fick boken och då upptäckte jag att boken fanns. Jag upptäckte Ester Blenda. Sen valde jag den som bok i en bokklubb jag är med i. Så vi var här när utställningen var ganska nyöppnad med bokklubben. Och alla var jätteglada för den. Och nu är jag här med första gänget idag igen då, så det är andra gången jag är här. Och det tycker jag den är väl värd. Hon hittar på en massa upptåg som inte alls funkar i den värld som hon ska fostras in i. De kvinnor ur borgerligheten som vill ut i offentligheten, de möter alltså ett starkt motstånd. Ester Blenda, hon fångas upp av en grupp kvinnliga journalister som kallar sig för Ligan. Hon är yngst av alla i Ligan och hon blir också ganska snabbt sedd som gruppens värsting. Hon röker, går i byxor, svär, hänger på krogen och hon kör dessutom motorcykel. Det är väldigt fascinerande att det är en människa som har gjort allt som hon har gjort. Det är stort och att vi samtidigt då inte har någon aning alls om det hon har gjort. De två, ja, det är märkligt. Det är märkligt, det slår en nog mest. Och det är, även när man läser boken också, hennes öde överlag och hennes sätt att välja vad hon ska göra. Ja, det är både extraordinärt och väldigt märkligt att man inte har haft den kollen på henne innan. Och man fattar ju att det här var någon som blev uppmärksammad i Stockholm 1914. Hon stack verkligen ut. Och Ester Blenda Nordström är ju verkligen en pionjär på alla områden. Det är ju alldeles fantastiskt. Alltså ta del av sig fotografier och läsa om det hon har gjort. Hon bestämmer sig därför för att bli den första svenska journalisten någonsin som tar sig an en falsk identitet och går undercover för att göra ett undersökande reportage. Hon wallraffar alltså, decennier före Günter Wallraff gör det. Så vi borde kalla det för mordströmma. Och så detta att hon har wallraffat, hon har jobbat som piga, hon har gått på lantbruksskola och jobbat på nybygge i Minnesota när hon var där. Mycket mångsidig kvinna. Och som den kicksökare och äventyrare hon är så skaffar ju inte hon sig ett miljöombyte på någon liksom lugn resort eller sådär. Utan istället så bestämmer hon sig för att nu ska hon bli nomadlärarinna åt samiska barn i Lappland. Jag har ju läst boken och jag tyckte väldigt mycket om att få liksom den här upplevelsen igen av hennes liv. Alltså jag kände det att det gav mer smak. Det var nästan så att jag får lust att läsa boken igen. Nu jobbar jag på bibliotek, så att vi har ju de här andra böckerna om henne. Det är verkligen så att sådana kvinnor, de hör man inte så väldigt mycket om och man ser inte så mycket av det. Så att jag tycker det har varit en fantastiskt fin utställning faktiskt. Då skriver hon istället en ny bok, den första barnboken och den första boken i serien om flickan Ann-Marie. Karaktären Ann-Marie, hon påminner väldigt mycket om en ung Ester Blenda. Det är dock inte Ester Blenda Nordström som vanligen brukar få erkännande för att ha varit den som lyfte fram den busiga modiga flickan i svensk barnbokslitteratur. Istället är det en kvinna vid namn Astrid Lindgren. Men Ester Blenda, hon verkar före Astrid Lindgren. Och Astrid Lindgren har också varit tydlig med att hon blev inspirerad av Ester Blendas författarskap. Den här passusen till Astrid Lindgren tycker jag den är väldigt rolig. Den är intressant. De har inte tänkt på förstått att det har funnits den kopplingen innan. Det är häftigt. Nu söker hon ett nytt äventyr. Och den här gången ska hon bli världskorrespondent. Jag tycker hon har gett sig på allt. Hon är ju så modig i allt. Hon var modig inom alla saker utom sitt kärleksliv. För det är ju liksom verkligen det dolda som kommer fram. Och så kändes det fint att det var inne i ett eget rum, kärlekslivet, så att man fick den känslan också, så den här bilden på de två tillsammans, Ester Blenda och Karin, så var det liksom en sån fin bild. Och då fick man, alltså man får ju helheten av hennes liv då också, att det inte bara hennes yrkeskarriär. Ester Blenda har en ständig följeslagare vid namn Karin Wern Frisell.
När Ester Blenda ska vara borta en längre tid så följer Karin ofta med henne. Alltså jag tycker ju om kärlekshistorien såklart. Mellan Karin och hon. Jag tyckte det var fint att de fick liksom ett eget litet rum. Som bara var deras. Så det tyckte jag var väldigt bra. Hade kvinnornas relation kommit fram så hade de vanärats och Ester Blendas karriär hade nog varit över. Så allting måste göras i smyg och hållas hemligt. Men vissa ledtrådar finns kvar och gör att man idag kan ge deras relation ett sånt här rum där den får tvinnas och leva ut. Ester Blenda var homosexuell och det var ju inte lätt att vara det 1913. Och det har hänt en revolution på det området medan hon fick gömma undan det och både hon och hennes älskade ingick äktenskap mot sin natur. Det är också någonting som väcker mycket tankar.